Swedish Gaming här, tillbaka med en ny video, och den här videon är lite speciell. Det här är ett stort, stort jävla tack! Och jag menar, jag tror liksom inte att jag skulle nå så mycket prenumeranter innan och få så mycket visningar på mina videos och så vidare. Visst, det är inte jättemycket jämfört med andra som OsadoHD och Olli Games och alla vilka det finns där uppe i toppen va? på svenska FIFA-communityn. Men jag är ändå jättenöjd och glad över vad jag åstadkommit och jag vill bara bli bättre och bättre. Och eh, det är ni som gör det, det är ni som hjälper mig här på kanalen, det är ni som kommenterar, prenumererar, kollar på mina videos, gillar mina videos och så vidare. Och detta vill jag då helt enkelt eh, tacka er för, otroligt, otroligt mycket. Och med detta sagt vill jag tacka er på ett annat sätt mer än att lägga upp videos, och det är med en giveaway. Och jag ska ge just dig chansen att starta FIFA16 som en jävla superstjärna och det med att ge bort FIFA point. Det enda ni behöver göra är att först och främst prenumerera på den här kanalen. Ni måste gilla den här videon och kommentera Hashtag Svanisarmy i kommentarsfältet. Reglerna kommer stå i beskrivningen, så det är bara att göra det så har ni chans att vinna. Och jag kommer att lotta ut det genom den här sidan, random.org heter det, så att allt är... Väldigt, väldigt perfekt och bra. Så, mm. Tävlingen kommer att vara igång i en vecka, tisdagen 6 september, nästa söndag alltså. Så gör bara vad jag har skrivit eh, och sagt nu, eh, så ses vi i nästa video. Tack så mycket för att du tog din tid och kollade till den här videon, så eh, får ni ha det så himla bra. Hejdå!